Det är söndag igen och här är veckans filmklipp. Jag sitter här, jag vet inte om man ser att solen skiner in. Där någonstans kanske. Det är den sista solen innan den försvinner ner bakom husväggen och jag får byta plats. Ja, snart så får vi väl sjunga lite sommar, sommar och sol. Havet och vinden och doft från någons kjol. Men det är ett litet tag kvar än så länge. Tittade på Mello igår. Renar och madingdong. Alltså. Den är så bra. Vi hade med den på ukulelekursen i måndags och då satt jag hemma här och hade kurs samtidigt som det var några som samlades i en lokal och på behörigt avstånd och spelade. Så att jag tänkte jag i dagens filmklipp ska visa lite hur det såg ut så att ni ska med lite stund få se min version av Renar och Madingdong tillsammans med några av Kungsbackas ukulele-elever. För jag håller ju kurser i ukulele som ni vet. Eva Ros, Eva Rydberg. Jag kommer tänka på en liten historia som man kan ta när jag ändå sitter här. Det var nämligen så, det var lille Pelle som gick runt i trädgården. Och så tittade han på olika blommor och pratade med pappan och så pekade han på en buske och sa: pappa, vad är det där för någonting? Ja, så pappa, det är en rhododendron. Åh, vad fint, hur stavas det pappa? Nej, så pappa, det där är nog en ros. Och med det sagt så ska ni nu få se lite grann hur det gick till när jag och Kungsback ukulele-elever spelade Rena Rama Dingdong, Eva Ros och Eva Rydberg i Mello 2021. Men nu med mig och Bihang. Och vilka info! Renar och madingdong, kom allihopa vilket dockar med oss. Han går fram och tillbaka. Renar och madingdong, dingdong, dingdong, dingdong. Renar och madingdong. Så där såg det ut. Jag hade väldigt, väldigt roligt. Om du vill lära dig spela ukulele förresten så kan du gå in på www.ukuleleonline.se. Där kan du få veta lite mera. Ta hand om er tills nästa vecka. Vi ses ju igen i den veckans filmklipp. Hej, hej!